Ja, det är så här att ljudet fungerade inte när jag spelade in. Men jag står här utanför Oas och delar ut, eller jag ska sälja min motorcykel, ge ett bud. Och här kan ni se motorcykeln och jag har ställt den utanför ingången till Oas. Vi får se om det blir någon bud. Börja från 49 000 kronor och sen får vi se vad som kommer in. Alla pengarna går till Ukraina och här ser vi motorcykeln. Vi ska köra cortege imorgon, lördag, idag är det fredag. Och här kan du se hur motorcykeln ser ut. Ge ett bud, 49 000 kronor. Och uppåt, alla pengarna går till Bajkobiba för Ukraina. Okej. Okay.